God sömn, motion och bra matvanor gör att du inte drabbas lika lätt av depression, hjärt- och kärlsjukdomar, övervikt, cancer eller diabetes. Undvik även stora mängder socker, mättade fetter och all form av rökning. Välj i mån av möjlighet produkter med hjärtmärket eller nyckelhålet. Dessa produkter innehåller mindre salt, mindre socker, mindre mängd hårda fetter och mera fibrer. Ät lagom mycket mat, långsamt och i lugn och ro. Försök äta på regelbundna tider. Försök även att äta frukt och grönt minst 2-3 gånger om dagen. Rör på dig regelbundet. Fysisk aktivitet motverkar depression och förbättrar din inlärningsförmåga. Du får mer energi, bättre minne och blir starkare. Tydliga rutiner hjälper hela familjen att somna lättare och sova bättre. Små barn behöver sova omkring 12 timmar per dygn. Skolbarn behöver sova mellan 9-11 timmar per natt. Tonåringar behöver sova 8-9 timmar. Och vuxna 7-8 timmar per natt. Om du har problem med att sova så finns det några knep som kan hjälpa. Motionera regelbundet på dagtid. Stäng av mobilen, datorn och TV:n en timme före läggdags. Man kan också läsa en bra bok. Håll sovrummet svalt och undvik ljus och oljud. Lyssna på lugn musik eller så kan man prova avslappningsövningar.